där utlämnar jag inte själv för 5 år. Jag skriver inte texterna som handlar om mig. Utan det handlar om folk nere på stan. KSSS släpper inte en katt in bland hermelinerna! Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go nere på stan! Jag ser på viking, ingen kan som han.